Brock Little och Henrik Törnqvist. Och det är Brock Little direkt som kan avancera. Får en chans, får två chanser. Och Törnqvist lika så. Till slut ligger pucken i mål. Kristoffer Ehn som öppnar målskyttet för Linköping efter 20 sekunder. Vi var inne på det inför matchen att den här enheten har varit för Linköping. Leksand som behåller pucken i offensivzon. Zachrisson på nytt och sen nu kvitterat. Och vem är det som står framför Marcus Högberg om inte hela SHLs skytteliga lidare Max Verano. Patrick Russell för Vilmos Gallo där Jonas Junland följer med upp i anfallet. Maxwell, lurigt skott och retur och det är 2-1 för Linköping. Och det är premiärmålskytt i SHL i form av Ben Maxwell. Kaskiso som stoppar den pucken men det är en som läser det. Och där är han med klubban och det är en jätteräddning signerad utav Kazimir Kaskiso. Men Linköpings ledarna ville ha offside så inte fallet och då blir det kvittera genom Emil Heinemann. Och om det var uppretat på Linköpingsbänken innan i och med utvisningen på Max Lindroth så är det än mer det nu för Leksand. Kalle Schelin. Schelin med skottet och det är mål! Det tar på Linköpings spelare eller möjligtvis Martin Karlsson. Och Leksand har vänt på den här matchen i powerplay-spel. Det är två stycken och börja om. Fina prestationer utav Brock Little men pucken som fastnar i bröstplattan på Leksands målvakten. Jesper Pettersson med skottet. Kaskiso som läser spelet så bra kommer ut och gör sig stor och stark men inte på den returen när Linköping till slut kvitterar. Leksand är ju det laget i hela SHL som avlossar mest skott på mål när Craig Shearer med den tacklingen. Utan det är bara en ren, schysst, härlig tackling. När Kristoffer Ehn sticker i mitten, friläge för Ehn, en för andra ikväll. Och det gör han. Han ger Linköping ledningen med minuter kvar på den andra perioden. Öppnade ju målskyttet i matchen och här stänker han in sitt andra och Linköpings fjärde för kvällen. Zachrisson. Mycket fin passning från Carter Kemper som är tre poängs, tre assist så här långt och Max Verano för sitt andra när han distinkt trycker. Tillfälligt innan Patrick Russell har med sig Vilmos Gallo på bortre stolpen. Och det är en ledningsmål och en tvåmålsskytt i Linköping på nytt. Vilmos Gallo som är på egen retur och trycker upp pucken i taket bakom Kazimir Kaskiso. Driver in Nils Åhman, tar vid för Leksand. Matt Cato, 6,5 minut kvar när Cato's! Ja, det är Martin Karlsson möjligtvis som styr och då är även han tvåmålsskytt i matchen. Men det är ett sånt här litet nerlägg som letar sig in mellan benskydden. Martin Karlsson, Henrik Törnqvist då för Linköpings del. Och det är en delikat räddning utav Kazimir Kaskiso som är helt, helt överspelad. Men på något sätt Max Verano. Och det är distinkt.